Vi är nu inne på tredje dagen och vi har en stabil patient. Vi har en brännskada som vi är lite osäker på om vi behöver behandla kirurgiskt eller vi kan fortsätta med en mer konservativ behandling. Och här är ett exempel på hur en sådan konservativ behandling, vad man säger, kan krönas med framgång. Här har vi blåsbildning, så detta är en andra gradens skada och det är också lite grann tecken på att det finns en lite djupare dermal skada genom den vita vävnaden här. Men med fortsatt konservativ behandling med Epilex var tredje dag så fick vi en epitelialisering utav hela skadan. En epitelialisering från tallkörtlar, svettkörtlar och hårfolliklar. Men ibland går det inte denna vägen utan ibland så är det uppenbart att vi inte har någon spontan epitelialisering. Och då är det kirurgi som gäller och då är det också som så att man inte onödigtvis ska fördröja den. Utan då ska man genomföra en excision och en delhustransplantation så fort det går. Och för att kunna ta bort den brännskadade huden så krävs en speciell kniv som heter Hambi-kniv som man helt enkelt för fram och tillbaka på detta sättet och på det viset så skalar man av den brännskadade huden. Vad gäller tagning av delhuden så använder man en dermatom och då ställer man in dermatomen så att man tar det på exakt rätt nivå, det vill säga någonstans mitt i dermis så att man kvarlämnar de här epiteliala elementen så att tagstället kan läka spontant precis som en ytlig andra gradens skada. Här ser vi ett exempel på dermatomen som går fram och här har vi ett exempel på hur ett tagstället ser ut som alltså läker på 2 veckor. Innan man lägger på delhudstransplantatet så meshas det i den här speciella valsen och anledningen är att de här små hålen här ska kunna släppa igenom eventuellt blodvätska eller om man har en liten uppseglande infektion trots allt så att det inte lägger sig under transplantatet. Och i verkligheten så ser det ut på detta sättet. Här har vi den tredje gradens brännskada med total nekros och dermis och det pålagda delhudstransplantatet. Efter ungefär 1 till 2 veckor. Och därefter sker en successiv läkning utav hela området. Det ska framhållas att brännskadevård är avancerad vård i teamarbete där kuratorer, sköterskor, sjukgymnast, arbetsterapeut, kirurg, rehabläkare, ibland psykiatrin och ibland smärtenheten blir involverad. Vi har en brännskademottagning i Malmö på plastikkirurgimottagningen där vi följer upp alla patienterna och också de patienterna som kommer hem från rikssjukvården. Och olika saker beaktas då såsom behov av senrekonstruktion och kanske behöver man remittera vidare. Och hela denna mottagningen utgör en viktig kunskapsbas för framtida patienter.